I veckans Sparpodden... Jag kan tänka mig att förvärva bolag i alla storlekar. egentligen. Jag, jag, jag tycker att Vi tar för lite betalt för våra grejer. Och Det får jag ofta mycket skit för. Det är det är Folk verkar tro att nu de bränt allt krut. <laughs> nej, nej, nej. vi har ett helt krutförråd kvar. Så det, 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 det behöver ni inte vara oroliga för. Genuina Steam-betyg som inte är reviewbombade är det bästa sättet att se om spelet är bra. Det. det är kul. igen. Och eh, Jag har inga avsikter att lämna den här positionen. Sverige är verkligen en stormakt när det kommer till gaming. Men många av våra bolag har sålts utomlands. Det här bolaget vi ska träffa idag är inte ett av dem. Personen vi ska träffa är vd och huvudägare i bolaget Paradox Interactive. De har släppt spelserier som Europa-Universalis, Hearts of Iron, City Skyline. Och nu är han här. Jag säger varmt välkommen, Fredrik Wester! Tack så mycket! Kul att vara här. Vd för Paradox. Är det Sveriges största gamingbolag? Ja, ja, ja. Alltså, det beror väl på hur man räknar. Alltså, börsvärdesmässigt är ju Embracer större än vad vi är. Um, och, um, men, men vi är ju absolut ett av de större, det får man ju säga. Och, uh, Embracer är ju lite mer att de förvärvar många. Mm. Uh, ni är väl lite mer centralt styrda? Ja. Eller är, är det fair att säga så? Ja, nej, men vi, så här. först och främst har ju Paradox uh, lite kommit till på ett, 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 ett lite annat sätt än många andra bolag har gjort. Vi har ju aldrig raisat pengar, till exempel. Utan vi fick ju ta över bolaget 2004 eh, i en management eye out. Jag började 2003 på något som heter Paradox Entertainment. 2004 tog vi över bolaget, drev det i egen regi under Paradox Interactive flagg Och sen dess har vi aldrig raisat några pengar. Så att, det har ju blivit liksom att vi har levt på de pengar som har kommit in. Det har ju varit organisk tillväxt hela vägen. Så att, eh, det har ju fostrat en viss typ av kultur, en viss typ av hur man gör business. Egentligen. Och jag har ju varit alltid väldigt produktfokuserad själv. Så man har Embracer på ena kanten med förvärv, förvärv, förvärv så har man 100 organiskt på andra kanten och där är ni. Ja, det kan man säga. Vi har också förvärvat några bolag inom mobilt. Vi har förvärvat liksom specifika bolag, men det är inte så många. Det har varit något bolag per år vi vill lyckas ta till oss. Och ni är både spelutvecklare och disruptör? Ja, förlag. Kan... Ja, för för mm. ja. eh, kan du bara förklara processen för hur ett spel går från utveckling till publicering och vart någonstans ni står i ke kedjan här? Ja, vi, vi står ju egentligen eh, i hela kedjan, utom själva återförsäljarledet där vi har Steam, eh, Microsoft, och genom Xbox, och Game Pass, och Sony via Playstation och ibland Nintendo också. Då. Eh, men det börjar ju med att ett antal smarta personer hos oss kan ha en idé eller driver en tes om någonting. Alltså Det är ofta en liten grupp som har en viss eh, idé om vad man ska göra och liksom, ska man säga, intern pitchar den till en Greenlight-kommitté som är väldigt liten. Det består i stort sett av mig och en person till. som liksom green, final Greenlight. Det går även genom så småningom och genom styrelsen. men det är liksom första stegen. Och Sen tillsätter man ett mindre team som börjar ta fram något så liten prototyp eller en idé av vad spelet ska bli. Ja, sen tar det väl en, tre, fyra år till och sen så har man för spelet ute. När spelet är ute så då har ju vi en garanterad outlet. Alltså, vi vet ju redan vilka som ska sälja det. Och det är ju, ja, de är räknade upp. Vi har ju några stora huvudpartners. Där Steam är den allra största. Så att, det, det är inte så svårt egentligen. Och om man går på det sista ledet då, återförsäljaren, så mm. vet jag att det har varit mycket debatt kring Steam och deras katt de tar. De tar ju en stor procentandel, är det 30% eller? Det ja, är 30%. Ja. Mm. Och då finns det en konkurrent som Epic ja. som kör 12%. Det är något sånt ja, precis. Och det har inte du funderat på att säga, men kanske är mer attraktivt för er eller? Ja, alltså man vill ju att katten ska vara så liten som möjligt. det är ju helt klart så. Sen har ju steamen en om Omsätter man mer på spelet så får man en bättre katt. också. Så att Vi är ju uppe på en rätt bra eh, nivå med de flesta av våra titlar. Speciellt de som varit live länge, då. som Hertzweiron Europa eh, och så så Europa-universalis. Eh, men det är klart. Eh, sen ska man komma ihåg att eh, det de här outlatsen gör är ju alla betallösningar. Eh, all distribution av allting och så där. Så det är ju en kostnad för att förknippa med det också. Även om, som sagt, man skulle gärna se en lite lägre katt det är ingen stack om den saken. Och om man funderar på... Var, var, finns det nåt ställe där man tjänar lite mer pengar? Det här, att ha hela kedjan. Mm. Innebär det att ni innehåller en större del av kakan? Vad skulle det innebära om ni bara fokuserade på spelutveckling och struntade i förlagsbiten? ja men Då plockar man bort en del av uppsidan givetvis. Då. Sen så är det så att Ta man ett sånt förlag som vi är då, Paradox. Vi har 6 miljoner nu ungefär på PC. Borträknat då mobilt och konsol, tror jag i alla fall. kan vara ute på ute Men det man gör om man, om man får en publisher med sig är ju också att man får en, en, kanske en fungerande spelarbas, en målgrupp som, som man kan kommunicera med och som... Vi, i våra fall, när vi sajnar så är det ju med, med den typen av spel vi vet att våra spelare skulle vilja spela. och Och är intresserade av. Och då, är det klart, då får de ju mycket gratis också. Så det är liksom Att dela 50-50 på noll är ju fortfarande noll. Men om du delar på en miljö... Alltså, man måste ju räkna lite så. också. Vad får man tillbaka av Men Om vi skulle skala tillbaka idag så skulle det vara lite svårt. För Vi är ju några hundra anställda som gör spel. Och Den kostnaden är ju rätt hög. Varje år. Eh, och sen har jag... Rätta mig om jag har fel, men jag kommer ihåg att det fanns ett spel som hette Mountain Blade som inte ni utvecklade, men ni var äh, förlaget för, liksom, äh, publiceren. Ja, Hur mycket är den affären? Att hitta alltså, sånt som ni inte utvecklar alls, men där ni är äh, publishern? Vi har ett litet strike-team, som heter New Games Team som tittar på nya produkter hela tiden. Det är deras huvuduppdrag. Och de, nu har vi döpt det till Paradox Arc, vår experimentella Men De följer samma grundregler som Paradox. Vi har ett antal ska man säga, förhållningsregler som gör ett Paradox-spel till ett Paradox-spel, vad vi, vi inser. i alla fall. alla Förhoppningsvis så tycker våra gamers likadant. och tycker att det... Och I stora drag, vad är det som gör ett paradoxspel till ett paradoxspel? Ja, det är ett par olika parametrar. Det allra viktigaste är att... Vi kallar det för endless replayability. eller endlessness. Att det finns alltid ett skäl att komma tillbaka och spela spelet en gång till. Om du spelar säg, Europa så kan du ha en upplevelse om du spelar Frankrike. Du kan ha någon helt annan om du spelar Kina. till exempel, om du spelar stammar i, på nordamerikanska kontinenten. Alltså att det, blir, det blir så olika gamingupplevelser att det finns alltid ett skäl att komma tillbaka. Och det, det är väl den allra, allra viktigaste. Sen pratar vi mycket om att eh, låta spelaren ha kreativitet. Alltså agency of the player. Att Alltså Det är DU som driver storyn framåt, det är inte vi. Det är, inte vi som berättar storyn för dig, det är DU som berättar storyn för oss. Så Det blir mm, det några, några pelare att hålla sig i när man eh, till, le, både letar spel och när man utvecklar spel. Jag har ju spelat era spel sedan jag var 13. år. Så jag är väl bekant med dem. Och En effekt av att spela till exempel Europa universalis är att jag kan lite världshistoria om typ alla världens hörn från de åren man börjar i spelet, mm. som är 1399 tror jag, till 1821. står mm. eh, story short, man lär sig väldigt mycket historia. Hur mycket tänker ni på utbildning eller är det en biprodukt bara av underhållningen? I mean Utbildning är ju det är en, det är en trasslig skog att gå i, när man pratar om framförallt man pratar om edutainment. Människor har en tendens till, när man säger ordet utbildning, så drar de öronen åt sig och tänker åh oh nej, vad är det här för något? Ska, jag, ska någon pracka på mig någonting? Vi har ju försökt att, att branda oss lite åt det hållet, det var länge sedan nu i och för sig, men vi fick liksom inget Gensvar på det. på Med det sagt så ska man veta att våra, våra spel används ju på universitet runt om i världen, i historieundervisning, i social science... Vi körde ett projekt med Berkeley på Harts var 2 för 10–12 år sedan i, i social science om politisk aktivism på 1930-talet. och hur det utvecklades och så där. Väldigt mm. intressant. så att Vi har nu funnits på ett 50-tal institutioner. Och jag vet att, US Marine University um, kör våra spel också som exempel på hur man jobbar med strategisk planering inför uh, krigssituationer Och, och uh, Det är ingenting som ni har funderat på att brända er starkare mot? Att det går att lära sig via detta? Jo, och nej, vi, jag, jag tror vi ser det mer som en biprodukt. Vi vill ju att det ska vara kul. Framför allt. Vi vill att folk ska såhär, det här är kul, det här är något jag drivs av, det här är någonting som jag känner lust inför att göra. Så att, Nej det kommer inte att bli så mycket bränder det blir mer en biprodukt det blir mer som är... och folk blir ofta ganska förvånade av det när man säger så att ja men jag vet var det här ligger. Ofta är är provinser i världen så alltså helt bizarra provinser som folk vet exakt var de ligger på en karta alltså, så säga, hur vet du det? Ja, men jag har spelat Europa Universalis till exempel. Du vet att det finns två Galicien till exempel det är en typisk sån grej som uppkommer i spel. Alltså. Men säkert kan det också bli... jag kommer ihåg när vi spelade när vi gjorde vad det 2 och Georgia var två provinser alltså Georgien och delstaten Georgia i USA, så det ställer också till med bekymmer. Så här, om man man... ska summera för mig vad som är eh, paradoxspel... Ni har ju säkert många andra typer, men mycket är fokus på strategispel. Mm. Och väldigt, väldigt långa spelcykler. Mm. Alltså, många gånger jag är, van med att spela, då är det ett spel som kommer, så spelar man det. Alltså, efter en månad är man klar. Mm. De här spelen håller ju på... Ta mig tusen ett decennium eller längre! Mm. Uh, är det något med mening ni gör så? och hur håller ni detta vid liv? Ja, det är en del i det här det endless replayability. Vi vill ju att folk ska ha, uh, kunna ha ett skäl att komma tillbaka och spela. Hela tiden. Tar man Europa Universalis 4 fyller tio år nu i augusti. Så att det är klart att, och vi visste ju inte riktigt det då, När vi släppte det, att det skulle hålla i tio år. För då hade vi nog planerat lite annorlunda och gjort det på ett annorlunda sätt. och så där. Men så mycket har ju varit att vi utvecklar spelen medan man ser vad som händer med dem. Och en del av det här är ju att folk i vår community gör till exempel moddar till spelen. Du har en jättestor Game of Thrones mod till Crusader Kings 3. Det började med Crusader Kings 1 faktiskt när det bara var böcker i Game of Thrones. Så att det finns mycket saker folk gör runt spelen också som gör att folk kommer in och spelar på grund av att det finns en modding community. Det är ju fantastiskt. Och På tal om modding community, där det är ju hur stort som helst. Samtidigt så upplever jag att det inte är alla spelutvecklare som bejakar det utan kan göra det väldigt jobbigt att få folk att modda. Hur håller ni er till moddare? Är ni positivt inställda och underlättar ni på något sätt för moddare? Ja, alltså vi, vill ju vara, vi är ju positivt inställda till moddare. Vi tycker det är jättekul att folk gör moddar. Sen finns det ju sådär, bekymmer med det också till viss del. Att, att när vi gör en uppdatering till exempel så knäcker man ju några moddar som är beroende av spelet i sin nuvarande form. Sådär, så att vi försöker hålla liksom nära kontakt med alla modder och, sådär. Och, och När vi har Paradox Con, som vi, brukar ha, vi ska ha varje år egentligen, då, att folk kommer och träffar oss och vi, vi visar våra spel. och, sådär. och att man då bjuder med några mod -team. till exempel Kaiser Reich för Hearts of Iron och liksom de allra största mod-teamen får där också träffa sina fans, för de har ju egna fans på eget håll. Så att de driver ju egna communities också inom ramen för vad vi redan gör. Så att vi, vi är superpositiva och tycker det är kul. Och det har aldrig liksom, ni har aldrig funderat på så här, men moddarna är så bra att vi borde... Varför att de jobbar för oss och gör sina egna versioner? Absolut, det är absolut en sån grej man skulle kunna göra. Vi har tittat lite på det. Sen är det ju svårt när, när en mod har gett ut någonting gratis, alltså det som folk ser som gratis. Det ligger folks hårda jobb bakom, så det är deras investerade tid som ligger bakom de här moddarna då och de tar inget betalt för det. Game of Thrones till exempel, det vet ju HBO är mycket väl medvetna om den här modden och vet precis vad det är. Och de har ju bara sagt till oss att så länge ni inte monetiserar det här så får ni, så låter vi det vara. Men bara inte ha betalt för grejer, då, då vill vi också ha betalt. <laughs> så att, och det är ju rimligt, liksom, det är deras varumärke. Men det, det är absolut ett sätt. Alltså jag har pratat om user-generated content ganska mycket de senaste 4-5 åren. Och ser man sådana spel som Roblox till exempel, är ju helt beroende av den typen av saker. Det är ju en spelplattform, mer eller mindre. Och så där. så att, jag tror att vi går lite mer i den riktningen. Att folk skapar content, säljer content till andra spelare. Och, så där. och vi ser gärna att vi underlättar mer för det i en framtiden, absolut. Och Du har ju varit i det här företaget sedan 2004, men ish, 2003. Mm. Väldigt länge. helt enkelt. 20 år, då. 20 år. Och Det påtalas mycket när man pratar med folk att ni har en väldigt speciell företagskultur. Att det är annorlunda från andra företag. Ett, Är det med mening? Och två, Hur är företagskulturen enligt dig själv? Nej, men vi, alltså, våra spel har en väldigt hög nördighetsfaktor och det lockar till sig tror jag, redan från början en viss typ av människor som vill jobba med den här typen av spel. Alltså att, jag tror att man kanske redan från början kommer från rollspels och till exempel. Jag växte ju själv upp med roll och brädspel i slutet på 80-talet. Så så när vi till exempel fick köpa Vampire the Masquerade och World of Darkness var det ju jättestort för mig personligen. också. Och Jag tror att det är där det börjar. Så att vi, vi har egentligen inte... Vi upplåter till exempel ett rum på ska vi se, The Studio, kallar vi kallar den för. det var ett lite för lågt i tak för att ha kontor där men vi har det som extra utrymme och där har vi då ett brädspelsrum som är ganska stort och sen så har vi en liten bio innanför det då, där man kan liksom kolla på film med folk och sådana grejer. Så att vi underlättar lite grann för den här livsstilen men framförallt så kommer den väldigt naturligt av de intressen som den finns i bolaget så att, det är kul, det är superroligt tycker jag. Och... Upplever du att det genererar resultat för aktieägarna på något sätt, att det är en sån stark företagskultur på det sättet? Ja men det tycker jag. Jag, jag, jag är en väldigt stark anhängare av att um, locka folk till paradox som redan kan bolaget och som redan spelar spelen och som redan gillar det vi gör. Uh, och det, det, man har en stor fördel, för man känner redan communityt. Man vet redan varför folk betalar för våra spel. och och varför folk kommer tillbaka och spelar dem. Så Det är ingen utbildningsperiod på 1 två år. Det är inget krav att vara paradoxspelare när man ansöker om jobb. hos oss. Men det är en stor fördel. Absolut. Och Vi börjar väga in den mer och mer. också. Så här skriver man sig: ja, 1500 timmar i Europa universalis, bra! Det gillar vi. du förstår du, liksom själva, du förstår mekaniken. Du förstår, och Jag tror det är likadant i allting som är säg då i en fotbollsklubb till exempel, du skulle inte anställa någon som inte var intresserad av fotboll och var en del av staben. Därför att de pratar om något helt annat. Alltså, de, deras person ligger inte i spelet. Och det tycker jag är lite likt det vi gör. Alltså att, eh, folk är verkligen passionerade för produkterna. Jag tänkte ta att vi tar lite tittarfrågor. Mm. Eh, då, eh, vi har en fråga från Investacus kan han ge lite tankar om hans position som VD och hur länge han tänker vara kvar? Och då ska man ju liksom ha lite i bakgrunden att du var VD, lämnade som VD Ebba Jungerud tog över, har Ebba Jungerud lämnat och sen har du tagit tillbaka den. Ämnar du att vara kvar eller hur är tanken där? Ja, men det är tanken att jag ska vara kvar. Det ska man veta då att i slutet av 2017 var jag ganska utarbetad och jag hade lite tappat glöden faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Och det var det jag gjorde en analys liksom självanalys, att så här, orka ens göra det här. Och det var väl, svaret på den frågan var väl njö. och Då tyckte jag att ja, men då får jag släppa tillbaka, vi plockar in någon annan. Och så där. Sen så fick jag då tre år där man gjorde andra saker, fick lite andra perspektiv, var kvar som styrelseordförande, jobbade egentligen inte mer än halvtid kanske med Paradox och sådär. Och... Och då fick man liksom hitta tillbaka till den här passionen. Liksom, vad var det egentligen som gjorde det här bolaget så otroligt roligt och så otroligt speciellt? Och det, nu när jag hittat tillbaka till den känns det lite som att man är oövervinnerlig. Det känns lite som att man kommer tillbaka och känner att nu den här energin är fantastisk. Och sen har vi en annan setup idag också. Så att jag, jag jobbar inte med exakt samma frågor som jag gjorde tidigare. Det blev väldigt brett tidigare och väldigt svårt att fokusera på en enskild sak och nu har jag mina Sakfrågor, egentligen, där new games till exempel är en väldigt central del av vad jag jobbar med. så, så att, um, Det är kul igen, och uh, jag har inga avsikter att lämna den här positionen. det kan jag inte påstå. Och Hur var det perioden när uh, Ebba Ljungrud var vd? Du var fortfarande kvar på nåt håll. Ja, precis. Ja, precis. Uh, hur var det där, och varför fick Ebba lämna? Ja, det var, alltså, vi, vi hade väl lite olika idéer om hur bolaget skulle styras och skötas. Det det var inte mer än det och, uh, det är, just, alltså, det är inte jättelätt att jobba med en, en huvudägare som jag som äger en tredjedel av bolaget och har extremt starka åsikter. Det, det, det har jag respekt för. Och På tal om att du är dels huvudägare, det är ju skin in the game och du är nu vd och så. Känner du att om, om du skulle försvinna, om du skulle bli så här sjuk... Eller så här, hur skulle företaget funka utan dig i dagsläget? Det är väldigt mycket centrerat runt dig. väldigt det, folk ger ju mig kanske lite mer cred än vad jag förtjänar. Det är, ju egentligen, det är väl egentligen det ärliga svaret på den frågan. Och sen, sen har vi en bra setup idag, dag. Alltså en bättre setup, skulle jag säga. En bättre ledningsgrupp totalt sett än vad vi hade 2017. där det var lite stökigare. Sen var det så här, alltså om man går tillbaka då, ganska många år... så 2016 börsnoterade vi bolaget, och då hade jag lite grann uppfyllt alla mål. som jag ville uppfylla med det här bolaget. Och då blev det lite grann, det blev lite tomt inom borst tänkte jag men aha, var, det, var det ingen mer än så här blev det inte roligare än så här lite den känslan det, det var lite svårt att fylla igen med någonting som kändes liksom rimligt och relevant men nu känner jag så här att när jag kommer tillbaka känner jag så här, paradox kan bli hur stort som helst vi kan bli hur bra som helst och den känslan är otroligt härlig att ha så att nu nu ska jag inte sätta några mål som jag bara kan nå utan vi får ta det här lite år för år och liksom sätta tuffa mål på årsbasis det är där vi får befinna oss istället Tror jag. Och på tal om de här målen som du inte... Kanske inte definitiva mål, och så vidare, men vad är visionen? då? Alltså vi, vi säger ju så här vi, vi är ju ganska enkla med paradox vi säger så här vad vi gör det kan sammanfattas i en annan mening det är så här, we, we make the games but you create the stories. Det betyder att när du spelar något av våra spel så är det inte vi som driver narrativen. Vi talar inte om för dig vad du ska göra utan du går in i spelet och du bestämmer hur du spelar, du bestämmer var du spelar, du bestämmer hur länge du spelar, allt det där och sen så får du din historia berätta. Det är du som är huvudperson du driver står det i spelet. Och det ska egentligen genomsyra alla, alla spel som vi ger ut. Även om på Ark blir det ibland lite annorlunda från det är mer experimentellt, men allt som går inom Paradox Interactive ska funka på det sättet och, och där, där är vi ganska ensamma. Det finns andra spel som är liknande, Minecraft, du är Football Manager pratade vi om tidigare och så det finns ju det finns såna spel också. Jag skulle älska att äga Football Manager, det är mitt favoritspel förutom paradox spel Men du får du snacka med Sega va. Ja, det är med som äger det, Men jag tog upp det en gång. Här, uh, han som grundar manager heter Miles Jacobson. Ja. Och vi var bägge inbjudna av Sony på Champions League-finalen 2016 när det var Atletico mot Real. Och då satt jag bredvid honom. och hamnade bredvid Miles Jacobson. Och det slutade med så här, wow! Vilken häftig grej. Så här är Miles Jacobson. Så då blev man ju lite Trek och så, så att vi och pratade fotboll hela matchen. Det, är bra. det var en bra var, match va? Det var en bra match. i gick till förlängning. Och så Atletico ledde ju. Jag, jag hejade ju på Atletico. Det var ju underdoggen. Liksom. Och de ledde ju med 1-0 fram till 70-50 minuter. Men matchens spelare var ju Marcelo så att det var ju svårt att säga någonting om. Just det. Äh, men just det där är intressant. För det finns ju säkerligen möjligheter för er i framtiden är här nu att förvärva. Mm. Är det nånting ni kikar på om det skulle vara ett förvärv? Eh, tänker du det att det skulle vara nåt mindre fortfarande? eller skulle du kunna tänka att något stort? Jag kan tänka mig att förvärva bolag i alla storlekar. Egentligen. Um... Men jag vill att de ska vara cashflow-positiva Jag vill att de ska ha en bra running business. Liksom. Att De ska ha varit några år, bevisat vad de gör, bevisat tillväxtkapacitet. Det ska liksom inte vara en lönelista man förvärvar. Det är inte aktuellt. Utan det ska vara, det ska vara ett solitt IP, ett solitt bolag med solid tillväxt. Och de har ju kostat vansinnigt mycket pengar. Det har, ju varit, så. Det har ju varit en dyr marknad ö, att agera i. Och priserna har ju kommit ner, så det är betydligt attraktivare idag att titta på den typen av bolag än vad det har varit de senaste 6–7 åren. I alla fall. Så visst, det kan hända saker. Och tvärtom, då? Alltså har det varit folk, eller folk större bolag som har approachat er? och vill att värva er? <laughs> ja, det har det varit. Och, eh, har det varit någon kompromiss? Till exempel, eh, Tencent har väl gått in i er sen tidigare? Mm. De har köpt på den marknaden. Också. De började på 5 och ligger på drygt 10 i Precis. Och de har aldrig eh, approachat er velat köpa upp hela? Eller? <laughs> Ja, alltså. jag, ska inte, jag ska inte droppa några namn på några bolag, men det finns några. Stycken som är intresserade. Jag tror stycken är intresserade. De flesta kan ungefär gissa vilka de är. All right. Det finns ett, en handfull bolag som tycker att det vore jättespännande att ha med Paradox i portföljen. Så att det, och det är liksom ingen det är en sån marknad just nu. Det konsolideras. Det, det händer väldigt mycket med olika plattformar. Folk försöker skaffa sig konkurrensfördelar över andra. Vi är ju en bricka i ett sånt spel. Vi äger en del av marknaden. Och det är precis så vi har byggt bolaget. Så det är kul att vara där. Men Vi har inte bråttom någonstans utan det, vi har en otroligt bra position. Det, det är rätt kul att vara vi just nu. Så kan man känna. Halloj! Vill vill flicka in en liten grej. här. Ni som är kunder på Nordnet och har utländska aktier i kapitalförsäkring som delar ut, ni behöver betala en källskatt. Men här är det positiva. Från och med i år får ni tillbaka källskatten redan månaden efter om ni är kunder här på Nordnet. Det här är för att vi har en schablon så att ni får tillbaka pengarna snabbt, smidigt och kanske inte 100 I vissa marknader är det faktiskt 100 men det gör att pengarna kommer in mycket tidigare än tidigare. Många andra banker har tre år. Varsågoda, -kunder och nu Tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden... Jag spelar mycket. Jag försöker spela mellan 15–20 och 20 timmar i veckan. för att att med hänga vad som händer. Jag tycker att Vi tar för lite betalt för våra grejer. och Det får jag ofta mycket skit för. Att Vi fick 91 på Metacritic. Jag Korsette Kings 3 jag är ett av... De 50 bästa spelen i världen någonsin på PC. Där fick vi mycket kritik för att det var okänsligt beskrivet det var felaktigt och så där. Och, och Det är klart att det är svårt. Jag menar, vi är inte klara med announcements för det året heller. Det är det är Folk verkar tro att när har bränt allt krut. Nej, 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 vi har ett helt krutförråd kvar. så Det, det, det behöver ni inte vara oroliga för. Och på tala om kul att vara vi, nu, det måste vara kul att vara dig. För jag tänker så här, jag, när jag började här på Nordnet Mm. Så tog jag min dator som jag gamar med och la ifrån mig den. För jag kan inte spela Heart of Iron Europa och Europa och Universal som grejerna och ha ett fungerande jobb samtidigt. För jag kan inte sluta spela när det är dags att sluta spela. Du är ändå VD. Hur, hur balanserar du det? För jag vet att du spelar mycket. Ja, men jag spelar mycket. Alltså jag försöker spela mellan 15 och 20 timmar i veckan. för att liksom hänga med i vad som hänga Jag spelar mycket av våra spel. givetvis. Det är ju så, liksom, personen ligger, det är, ligger nära hjärtat. givetvis. Men jag spelar också andra spel. Jag spelar ju football manager. jag fotboll, ja, massor av olika grejer. Alltså jag är fastnat i... nu. Då, eh, gick tillbaka till Orks must die 3, som jag spelade ihop med min 14-åring. ett tag. Skitkul co spel Vi spelade The Forest ett survival uh, game. Man, man, landar, man är med en flygkrasch på en öde ö och ska överleva där. Och så här. Så det här med det, jag, jag spelar jättemycket, och det, det är för att det är kul. Och hur hinner du balansera det med jobbet? Alltså jag vet att det är, en del, det, det är lite jobb. Jo men det är det ju. Jo, men det jo. finns ju andra viktiga grejer förutom att spela uh, Heart fire och lite annat. Jo, det finns, det finns väl andra värden i livet också. Påstår folk i alla fall. <laughs> Nej men man får sätta av tid till att spela. Alltså det är ju en prioriteringsfråga. Vissa kollar på Netflix mycket. Eller kollar på film och tv-serier och tv säger och, och jag spelar. Alltså och... Nu spelar inte min fru i för sig då. Det vill du ju se. Annars hade vi kunnat spela tillsammans. Men, uh, Nej, men jag, jag avsätter tid för det. helt klart. Jag flyger en hel del nu mellan Stockholm och Barcelona. och där finns det också tid att spela. Liksom. Så att, eh, alla tillfällen man får. Tycker jag. Du har varit inne och lite touchat på det. Eh, där du pratar om Sony, och Xbox och lite Nintendo. också. Jag upplever ändå att ert fokus är PC, i alla fall för det mesta. Liksom. Mm. Eh, hur ser du på konsolerna? Jo, men konsolerna är intressanta. Det är lite svårare att spela. Jag tar ett spel, du spel, innan, att nämnde Interfacet är sånt att det är mycket text, det är mycket klickande, det är mycket menyer. och så där. Och Det är ganska svårt att hantera med en kontroll, med en spelkontroll. Så att, Vi har ju utmaningar på konsolerna med user-interface, med styrningar och så vidare. Men när vi har gjort det med Stellaris och Crusader Kings tycker jag att vi har lyckats ganska bra. Sen är konsolsiffran betydligt mindre för oss än vad siffran på PC är men de, de växer ju också, så att, eh, det är spännande. Det blir spännande. Alltså, någonstans i det här så går ju allting över på streaming om vi pratar 5–10 år, kanske. Säg 10 år då, så vi har det säkrat på vår sida. Då. Och då blir det ju helt plötsligt så att du kanske har en hårdvara lokalt men du streamar ändå för att du måste göra vissa saker lokalt för att det blir för tungt och sådär. Och då bestämmer du ju själv om du ska ta en bord eller om du ska ha kontroll eller, eller vad du har för någonting. Och då tror jag att det är mer rimligt för oss att växa ännu mer på konsolerna om det nu finns spelkonsoler på det sättet. Eller om man streamar direkt till en skärm. Så att um, vi får se. Alltså jag är ju superpositiv till hur marknaden utvecklas i förhållande till våra spel. Våra spel är ganska. Ska man säga, små i vad det gäller minneskrav och sånt. Um, och Det gör ju att streamingen blir inte lika tung som say, en grafiktung shooter. till exempel, som kommer att kräva betydligt mycket mer. Så att, uh, Vi kan nog ligga ganska tidigt tror jag, i och förutom det så, Sony och Playstation har ju släppt VR 2 uh, mm. där det just nu skriks efter fler spel. Uh, kikar ni på VR? Vi har ett jättebra samarbete faktiskt med en lokal Stockholm-studio som heter Fast Travel Games, som har gett ut några av våra spel på, PC, eh, på, på VR. Så PC om alltid. Eh, VR och det har varit Stellaris bland annat. Vi har annonsat Cities skylines på VR också. Så att vi ger ut saker. Vi är inte utgivare själva, för vi känner att vi kan inte riktigt det där. Vi vet inte riktigt vad uppsidan är och så där. Men vi ser, vi tittar och analyserar på det och ser hur marknaden växer till sig. Det är fortfarande en ganska liten marknad jämfört med PC och konsol. Du har pratat om Paradox Arc, mm. er experimentverkstad. Är det lite grann att ni ger resurser till några kreatörer och så får de göra typ vad de vill eller hur hårt kiker hur involverad är du i det? Hur? hur hårt involverad är du i Ark? Jag är ganska involverad, jag spelar mycket av de spelen som kommer in, man tittar på mycket pitchar och sådana saker. Nej, men där gör vi allting från att titta på en idé på ett papper till saker som är färdiga prototyper och i stort sett nästan färdiga spel. Som, som ett på väg ut. Så att, eh, hela egentligen. Det beror på var vi vill komma in och vilken risk vi vill ta. i, i spelet. Eh, Cross Obelisk var ju färdigt när vi tittade på det. Så det. var ganska enkelt. Vi spelade och sa att här, det, här det, <laughs> liksom, det är bra. Nu har jag 240 timmar i spelet, så att nu, nu kan jag det också ganska bra. <laughs> och, jag jag tänkte tänker så här... När du spelar ett spel och eh... Du ska bedöma om det är en hit eller miss. Mm. Vad är det för någonting du kikar på? Finns det som är finns det några röda flaggor som du ser så här, "Och sånt där gillar jag inte." Nej, men det... alltså, ju mer öppet spelet är, desto bättre är det ju. Alltså är det bara så att du kan göra väldigt mycket olika fri. Och djupet i spelet, kan du kombinera olika saker, kan du hela tiden lära dig hur du gör att bli bättre. Så att systemen och mekaniken är smart. Eh, är det alldeles för enkelt så blir det heller väldigt låg, Då blir det också låg eh, återspelbarhetsgrad. Så att det är väl det man tittar på mest. Alltså hur smart är de här systemen, hur länge håller de över tid? Och det är därför också så här, När man då har mer än 50 timmar då börjar man få ganska bra grepp. om det funkar, håller Du har kommit in på återspelbarheten. Väldigt mycket. Mm. Det verkar vara ett central bit. En sak som ni gör väldigt mycket av också det är DLCer. Så mm. Ni släpper ett nytt spel. Mm. Sen är det expansioner eh, eller annat som kommer under livscykeln. Yes. Är det medvetet att ni har valt att göra så? Ja, men det är det. Ju. Alltså det alltså att göra ett nytt spel är ju... Det är väldigt stort, alltså stor risk, och det, väldigt, det kostar ju väldigt mycket pengar att göra spel. Det är ju så då. Det har varit mycket löneökningar, väl förkänt, för att branschen tjänar mycket pengar, så är det inget att snacka om det att, att lönerna också hänger med. Men det blir ju kost, mer och mer kostsamt. Det blir mer och mer risk också. Så att, att kunna, de flesta vill ju faktiskt fortsätta spela det spel de älskar. Det är, ju, det är ju så enkelt det, och det är därför det är så svårt att lansera nya spel idag. Det är ju betydligt svårare nu än vad det var för 10–15 år sedan att lansera ett nytt spel, därför att Det är tuffare konkurrens. Det finns, alltså om du tittar om På Sto Steams topp 10-lista av spel så är de flesta spelen mer än fem år gamla. Jag tror alla, kanske. till och med jag är lite svårt att säga nu. på rakarman. Men med de flesta, alltså det är även på topp 20. så att, att slå sig in där och ligga kvar det är otroligt tufft. Och Här har jag en tittarfråga från en vän faktiskt med, Herman. Mm. Som för övrigt älskar det där spel, men han har en tuff fråga. till dig och det är Europa Universalis 4. Om man skulle köpa spelet och alla DLCer, då är man uppe över 300 euro. Mm. Är ni inte lite väl giriga? <laughs> ja, alltså det är så här. Två, två svar på den frågan. Gentem. Det första är ju att spelet har varit ute i tio år, så det är ungefär 50 euro per år. Nej vänta nu, vad fan får jag säga? 30 euro per år blir det Kan jag inte räkna heller. 30 euro per år, och det tycker jag är ganska rimligt ändå. Alltså det tycker inte jag är jättegirig. jag tycker det faktiskt är ganska generöst till och med. Jag, jag tycker att vi tar för lite betalt för våra grejer. Och det får jag ofta mycket skit för. Men Jag, kan, jag jämför med vad våra amerikanska konkurrenter som Firaxis och sådär tar betalt. De är ju, tycker jag, ligger be, alltså, på rätt prisnivå. Och... och eh det det. var det. Och sen finns det också en subscription nu på Europa Universalis. Du kan betala 5 dollar i månaden och få tillgång till allt. Och då kan du spela, spela, känna ja, om du vill fortsätta eller inte. Och det blir mer och mer populärt. För det växer subscriptionbasen varje månad. Nu. Så att jag, jag håller inte riktigt med om girighetsaspekten. För att vi har ju lagt ner tio år av utveckling på det här också. Med team liksom. Så att, men jag fattar att kommer du in som ny spelare och ser Wom, här är DLC-listan. Tio år av content. Det är klart det är ett litet insteg att ta. Det är ju helt klart så. Men å andra sidan, vissa bränner 3 3000 spänn på en ölkväll med polarna. Så att det är ju... men, relativt. Men Du var inne på något intressant. Du sa att ni har en subscription model och den blir mm. mer och mer populär. Mm. Hur, eh, hur agerar ni där? Är det så att ni vill ha fler prenumeranter, eller testar ni bara? Vi vill ju ha fler prenumeranter. absolut. Vi tycker Det är ett bra sätt att ta betalt vi tycker det är ett bra sätt för spelarna att kunna påbörja avsluta liksom, spelandet med oss. på ett vettigt sätt. Och sen så, om vi ska utveckla subscription-modellen måste vi också ha en, en delivery pipeline som är pålitlig, lite mer pålitlig än vad det har varit idag. För nu har det varit lite mer inte slumpmässig release av DLC, men den har varit ojämn. Alltså att, att ibland har det tagit fyra månader, ibland har det tagit åtta månader, ibland har det tagit sexton månader för en ny DLC att komma ut. Så att Då måste vi ha deliveries varje månad, kanske, eller åtminstone varannan månad. Så att, men, men subscription är absolut en modell vi, vi kan tänka oss testa på mer. Men är det möjligt att få jämna DLC-släpp, eller kommer det vara så att man har massa spelutvecklare som måste cruncha, alltså jobba hur mycket som helst för Hela tiden fixa liksom, tidsramar. Det kan inte vara skönt att slippa den biten. Oh, ja, men alltså, releaser saker är ju jobbigt. Det är det ju. Alltså, det det tär på psyket också. Därför att varje gång du släpper någonting till marknaden så kommer det att komma en reaktion, positiv eller negativ. Och det är alltid jobbet med negativa reaktioner, tycker jag, även jag. När vi släpper någonting som inte liksom. Kanske så bra som vi hoppades att det skulle vara, eller trodde att det var. för den delen Ibland tror ju vi att saker är bra, som vi själva har spelat och själva liksom kritiserat. För vi har ju en pågående debatt internt om varje släpp vi gör. Och då är Det klart att det är jobbigt, för du är emotionellt väldigt nära av produkterna i vår bransch. Jag tror inte Det är samma sak om du säljer skruv på, på Company till exempel. Att någon kommer tillbaka och säger att skruven var dålig. Och det. Så du, blir, du blir liksom inte emotionellt liksom, eh, attachad till din produkt på samma sätt. Och det, det är ju vi väldigt mycket, från mig ner till alla som jobbar med spel. Är vi ju Det Så att, eh, Det är en press på att släppa content, och den är ganska jobbig. absolut. Och sen så försöker vi alltid att att undvika crunch. i så stor utsträckning som möjligt. Sen När man släpper ett spel som Victoria 3 till exempel och man måste polera det de sista fyra månaderna, Och då måste man lägga in en extra växel. Sådär. Jag, tror jag har aldrig, blir lite jag, jag tror jag aldrig riktigt förstått det. varför är det så ofta eh, spelutvecklare som måste göra en crunch. Alltså Samla folk på slutet. Eh, kan man inte bara förlänga utvecklingstiden? med en månad? Hela alltså att, är, är, är folk för hårda när de sätter sina deadlines? eller varför blir det så? Nej, men de flesta, alltså många spelproduktioner blir ju redan försenade. Alltså, och Det har ju att göra med en mängd olika orsaker. Dels är det är svårt att se precis exakt hur lång tid allting kommer att ta att fixa. Man underskattar också kanske hur lång tid det tar att fixa alla buggar och polera allting och så där. Och sen så finns det alltid Feature creep, som det heter. Och att man, man lägger till fler features i spelet. Man kommer på nya grejer medan man spelar och inser att ja, det här vore roligt. Om man kunde göra också. Så att Det finns redan ett förseningselement liksom inbyggt i det här därför att man vill addera så mycket som möjligt i en färdig produkt. Men vid till, något tillfälle måste man säga att nu är det slut. Nu, nu ska vi bara polera och så ska produkten ut. Um, och det är ofta då man sätter igång med en crunch därför att man vet vad produkten är då. Alltså man har satt feature freeze, och sen polerar man resten. Och då vet man exakt. Nu ska det fixas buggar, nu ska vi ta bort nu ska vi göra de här sakerna. här Och Det är liksom sista städningen innan spelet ska ut. Och Om man eh, tar kundperspektiv från till exempel mig... När jag spelade Hearts of Iron 3... Jag kan spelet, jag har spelat era spel tidigare. Hearts of Iron 4 kommer. och Jag tänker att det bara liksom gå vidare, det ska liksom vara ungefär samma sak. Och då blir jag helt golvad mm. över hur komplext spelet är. och Det tog mig på riktigt ett och ett och halvt år innan jag liksom orkade ta mig igenom det. Att det är en väldigt hög tröskel. för mm. nya spelare. Och hade jag som inte spelat of Iron innan och de era andra spel, innan, hade det varit ännu svårare. Hur får ni in nya spelare, alltså helt gröna spelare, in till era spel? Finns det något? För tutorials brukar det typ aldrig funka. Nej. Tutorials har vi varit svaga på. Historiskt sett. Så att, eh, onboarding funkar ju ofta genom att historiskt Folk tittar på youtube videos Av att folk på Youtube gör bra onboarding så förklarar du hur saker funkar. Det finns ju någon sån här intro till Crusader Kings 2. Det är liksom 16 timmar. -tutorial och sånt där. Den går igenom varenda feature. i spelet. Så att, Har du 16 timmar över då kan du lära dig spelet ganska bra. Men Det mesta är ju trial and error. Du går in och så provar en massa saker och så inser att jag har gjort allt fel Jag börjar om. Och så lärde du efter det. Och Hirschwein tog mig, alltså 4, Jag har ju flera hundra timmar i HV2, inte lika mycket i trean som jag inte spelar lika mycket, men sen kom jag fyran och det tog i 15 timmar även för mig att lära mig bara basics. Och då vet jag ändå vad spelet är, jag har sett det liksom, streamas. Sådär. Men å andra sidan ska man veta att jag, jag spelar inte spelet när det är under utveckling, för det är ganska det är mentalt lite jobbigt, för då kommer man in i ett spel och bara åh vad bra det går, och så är det någon bugg och så kraschar alltihop, och Så är det bara, sådär. Så att jag, jag väntar tills betan är ute och sen börjar jag köra. Mm. Och har du genom åren nått spel där du tänkte så här... Ah, men, den är jag tveksam till och blev positivt överraskad. Eller Har du alltid varit övertygad? om alla spel? Nej. Alltså det, det är vanligare att det är tvärtom. Att man tror väldigt mycket på något så blir det inte bra. Men alltså, Mountain Blade var en sån till exempel som blev otroligt bra. Mycket bättre än jag trodde. Uh, Magic var ett sånt spel vi släppte 2011. Och egentligen Crusader Kings 3 är ju en sån också. Alltså att, att vi fick 91 på Metacritic... Det gör att Crusader Kings 3 är ju ett av de 50 bästa spelen i världen någonsin på PC. Alltså Högst ratade av, av pressen i alla fall. Så att, eh, det, det, det finns ju. Men som sagt, som besvikelsen är vanligare än att man blir positivt överraskad. Så är det På tal om betyg... Där, eh, rätt nyligen så var det ett eh, spel som baserades på Rick and Mordy-kreatörerna. Eh, kre Uh, och, uh, nu kommer jag inte ihåg vad spelet hette, men uh, long story short så fick den väldigt dåliga betyg av uh, experter mm. säga, men väldigt höga betyg av användarna. Mm. Hur mycket ska man egentligen lyssna på uh, experter när det kommer till att utveckla spelen, och hur mycket ska man lyssna på användarna? Ja, nej, men alltså, de som är de egentliga experterna är ju de som spelar spelen. Steam-betyg är mycket mer värt än Metacritic-betyg. givetvis. Metacritic är ju bara ett sätt att se vad tyckte pressen tyckte. Alltså, de har ofta haft say, fem, mellan 5–20 timmar att spela, och sen ska det recenseras. Medan våra spel ska spelas i 500 timmar för riktigt skina. och då, då får man ju reda på via Steam ja, men vad tyckte folk och sen, sen blir det ju för sig ibland review-bombings på Steam också. Det är så här, uh, football manager för att inte översätta till kinesiska, vilket de hade lovat. och Då gick massor med kineser in och tummade ner spelet så de låg på 30 positiva och så där. Så att det är ju svårt i båda riktningar. Uh, men ska man se då, genuina Steam-betyg som inte är review är det bästa sättet att se om spelet är bra eller inte. Har ni när ni gör era historiska spel, behövt censurera historiska händelser eller något annat för att det ska funka i en marknad där det inte är fripress och sånt? Nej, vi, vi gör ju inte det. Alltså, vi, vi, vi följer ju inte. Uh, olika länders restriktioner kring till exempel att Kina vill ta bort Tibet som spelbar nation i Harts of Iron, vilket vi inte har gjort. Och vi, har, vi får ju påtryckningar från, från många olika ställen över hur vi beskriver saker. var gränser går och, så där. och, och Vi följer en väldigt strikt linje där vi försöker researcha så mycket som möjligt och göra det så historiskt korrekt som möjligt. Och, uh, Balkan till exempel i Europa är, har ju alltid varit... Vi får ofta kritik för att gränserna är fel uh, till exempel i Balkan, i många av de historiska spelen, Europa sådär. Men vi, vi försöker hålla en stringent linje. Och sen, sen så har vi valt då, vi plockade bort eh, tyska nazistpartiets flagga den röda flaggan med en vit cirkel och hakkorset i mitten. Då använde vi kejsarflaggan gamla kejsarflaggan istället, som är svart, vit och röd. med, med ränder. istället då. Och Det var för att i Tyskland var det förbjudet med hakkorset på leksaker. Var det förbjudet? Ja. Och då, plockade vi bort, och då plockade vi bort det på alla marknader samtidigt. Men, men, jag, det är väl mer än så. Sen, är det också, sen har ju folk synpunkter på hur man beskriver historiska händelser. Jag vet att Vi hade med Nanjin-massakern i, i Kina, ut, utfört av japanska soldater. Och för oss som har ganska stort avstånd till den typen av historiska händelser och det är ganska någorlunda länge sedan i historien Där fick vi mycket kritik för att det var okänsligt beskrivet, det var felaktigt och så. Där. Och, och det är klart att det är svårt, det är otroligt svårt. Och, det, och det krävs väldigt mycket feedback från olika källor för att man ska få det rätt. Eller rätt och rätt. det blir väl aldrig rätt, men det kan ju bli så nära sanningen som man någonsin kan komma. Men i och med att ni är globala så blir det så att ni lite grann är involverade i alla konflikter någonsin? Liksom. Ja, det, jo, men det är vi ju. Alltså det, <laughs> historia är känsligt, så kan man säga. Och då, och folk kommer alltid ha synpunkter på hur man beskriver historien. Så att, och man måste våga stå för någonting där. Man måste våga säga så att vi vi, inser att vi kan inte kan ha rätt om allting. men det det här här är sättet vi väljer att porträttera det här på. Och jag brukar ställa den här frågan till nästan alla mina gäster vad är är mest spännande som kommer att hända ert bolag i år. Jag antar att det är nåt spelsläpp. eller någonting där, för dig, Vad är det mest spännande som kommer att hända i år för Paradox? Jag tycker, så här, vi har hittat lite grejer nu. Alltså, det är ju omöjligt att säga att Skylines Skylands 2 givetvis då, som vi gick ut med måndags att vi ska göra. Det är ju uppföljande till bästsäljande spel i bolagets historia. Det har den största kundbasen. Det har mest antal spelare varje månad. Alltså, det är helt omöjligt att bortse från en sån enorm release för oss. Så att det är ju, det kommer att vara fantastiskt. Sen så Ja, men vi är inte klara med announcements för året heller. Det är det folk verkar tro, att nu de bränt allt krut. Nej, nej, nej. Vi har ett helt krutförråd kvar. Så det, det, det behöver ni inte vara oroliga för. Och sen ska, får vi hoppas att så många grejer som möjligt kan komma ut på den här sidan årsskiftet. Men vi har ingen stress heller. Alltså det här är, det är ett maraton och ingen sprint. Vi ska göra spel som kan hålla i 10-15 år. Och då, då kan man heller inte stressa fram slutprodukten. Och det, det får man, alltså, jag, jag har ju länge väntat, jag har ju länge sagt så att lågkonjunkturen kommer, jag har sagt det fem år. Winter is coming brukar man säga i Game of Thrones, det är familjen Stark som säger det. Och eh, märkligt att säga att man har längtat efter det, men det, för det har man ju inte riktigt gjort. För jag är också stigande renter privata vad man nu har för någonting. Men att den affärsmodell som vi bygger hela bolaget på, det sättet vi driver business på, belönas av spararna av börsen, det är ganska kul. Det är helt plötsligt så är man med på i dagens Industri och så får man en fråga om cashflow. Och jag var så här: Ursäkta? <laughs> vad tror du det här är? 2009? Eller? Lite så känns det. och det, det är kul. På tal om det. När ni skulle noteras, så kommer jag ihåg att folk... När de skulle värdera er, så det var det nåt program där de frågade... Men vad, skulle ni köpa Paradox till ja, PE? Så var det någon som sa PE 16. Liksom. Det är där de ska ligga. Och så. Och Det jag upplevde då var att det fanns en väldigt dålig förståelse för hur ojämt spelintäkterna är. Mm. Eh, när ni släpper ett nytt spel då är det mycket som säljs. Och mm. och när det var gapade tomt, och På den tiden hade ni kanske mindre spelsläpp. Mm. Då var det väldigt ojämnt. Eh, har det blivit jämnare nu? Och tycker du fortfarande att analytiker kan vara snett ute när de inte ser den här rörligheten? Nej, men jag tycker så här, om, jag, om jag ska dra så här, om man får analysera analytikerkåren, då, ja. det är väl kul, kul att få göra det. Då, som motsats. Nej, men jag tycker att På sju år som vi noterade, har det hänt väldigt mycket. Analytiker från början var ganska snett när det gällde att, att förstå vad vi gjorde. Först, alltså så här, vi är en handfull olika spelföretag på börsen, kanske lite mer. Alla opererar med olika affärsmodeller mot olika målgrupper. Alltså det är nästan som vi bor i olika branscher ibland. Och det, först måste man förstå det. Man måste förstå vad gör Paradox och vad är det vi gör för typ av spel? Vad är det vi har för typ av målgrupp? Men jag tycker att analytikerna idag är mycket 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 bättre på att förstå. Alltså de förstår. Jag lyssnade på något, jag fick något tips att de pratade pratar om paradox på någon podd. Jag får inte nämna andra poddar får man det här. Ja, det får du. Ja, den heter Marknaden i alla fall och då var det två analytiker och så programledaren då. Och jag tyckte de gjorde jävla bra insats. Jag var faktiskt lite imponerad och tänkte så här oj oj, oj är det är någon som har tänkt till lite grann och det har jag nästan aldrig känt förut. Så det var det är kul att jag har kommit dit och det är lite grann så här för när jag började i spelbranschen 2003 då var det så här, att om man sa att man jobbade med spel och man gick på ett party, då fick man sitta vid barnbordet och så de så här, ja de älskar Minecraft okej, okay, ja men det är kul så jag gillar också Minecraft för den delas perfekt så. Men idag när man säger det då, då, liksom, då är man centrum för festen. Alla vet något om spelbranschen och det är väldigt mycket. Ja, vi är duktiga i Sverige och, så och det är vi ju, så det är kul. Och analytikerkåren har varit med och och tror jag utbildat folk i det här, framförallt allt aktiesparare och så, så det är vi supertacksamma över. Det, det är kul och det är kul att de tar det på allvar. Spel är inte bara kul, det ska vara allvarligt också. Spel är inte bara kul, det ska vara lite allvar också. Fredrik, det har varit hur kul att ha med dig här i Sparpodden som helst. Stort tack för att du tog dig tiden. Och Vi i Sparpodden är så klart tillbaka även nästa vecka. Missa inte att stå. På återseende. Bra jobbat. Tack så mycket. Ja, är kul att vara här. här. Ja, super kul. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka.